1, 2. Kör! De är iväg, snabb utstart på locken, 3 greenbacks. Där bakom 2 upper class, 1 Alviano. Från tilläggsvolten har vi snabbast ut 5 Tabacco på dennes utsida, 8 Salt. Längre ner 4 Under the Counter, 6 Weekend Funds. Laddare där bakom också, 7 Imported from Detroit. Greenbacks främst. I ryggen 2 upper class, snabbt fram i banan, 8 Assault invändigt, 5 Tabacco. Greenbacks kommer nu upp till halvvarvet, han har verkat det där på en 15,4. Tabacco är utvändigt ledaren, tas lite försiktigt, backar ner, det gör nummer 8 Assault. 4 Under the Counter är som femte, galopp i kön för 1 Alviano, där finns också 6 Weekend Fun och 7 diskvalificerad nummer 1 Alviano Angela Eriksson. Det finns också 7 Imported från Detroit. Men där framme drar hon på Lena Fritz på nummer 3 Greenbacks. Tabacco är på utsidan i rygg på ledaren. 2 upper class. Där finns också Assault. Då har nummer 4 Under the Counter ansluter till kvartetten där framme. Diskvalificerad nummer 7 Imported från Detroit, Emilia Leo. 1000 meter, en 14,0. Då pressar 5 Tabacco och tar över ledningen in i slutsvängen. Upp där bakom nummer 8 är Salt. Under the Counter är nu ute i ett andra spår. Tabacco upp på utsidan är Salt med där bakom Under the Counter. Det är dessa 3 som kommer in på upploppet nu. Vi har Tabacco är Salt. Under the Counter provar i tredje. Vi har dem in nu på upploppet. Är Salt har kopplat ett grepp. Under the Counter provar snabbt fram 6 Weekend Fun. Mitt i banan kommer han snabbt, nummer 6 Weekend Fun. Under the Counter Weekend Fun. Vi har Weekend Fun före 4 och 8.